Nej, men det är viktigt att passa in idag. Det är ju jätteviktigt. Alltså, det är Sverigedemokraterna, de har byggt hela sin karriär på det. Eller hur? Jag hörde faktiskt någon Sverigedemokrat. Är någon Sverigedemokrat här förresten? Anders. Ann-Louise. Nu röstar på olika grejer. De sitter där och trycker i varsitt hörn. Liksom. Jag tycker Ann-Louise har sneglat lite mycket åt Johan här sista tiden. Alltså det. Nej, men jag hörde en Sverigedemokrat på radion här häromdagen i någon debatt i Radio P4. Och han hade jävligt bra argument, Sverigedemokraterna. För han sa, vi måste stoppa invandringen, för vi måste få lov att fira svenska traditioner. Och det vi måste få lov att fira midsommar i det här landet. Man känner, fan, det där är bra grejer. Honom ska jag rösta på. Alltså det. Nej, men det är klart man vill fira midsommar. Det är ju liksom helt sjukt. Ska vi inte få fira midsommar? Alltså, sen börjar man tänka lite. Man tänker, vem är det som vill stoppa midsommar? Man känner, är det därför folk flyr hit? De har liksom gått över minfälten, va, och kommit till små och små båtar, va, och så äntligen kommer de till Sverige. Bara, jävla midsommar! Fy fan, den små grudda! De har kommit från Afghanistan, va? De har varit med om allt, va? Tortyr och krig, va? Och landade de till slut i Sverige, va? I juni där, någon sorts bygdegård utanför Gnesta går de förbi, va? Och de ser den här lövade penisen i horisonten, va? Åtta svenska gubbar med bara överkropp och foppatofflor som hoppar som grodor runt penisen, va? Vet, de har varit med om tortyr, men det här är fan med det äckligaste de har sett. Fy fan, den små grudda. Shit, men alltså svenska män på sommaren är ju inte till sin fördel. Alltså då är man ju jävligt glad att man är halvindier eller halvkenyan. Alltså det är. Ja, men just svenska gubbar, har du tänkt på det när de kommer upp i typ 60-årsåldern? Ja, men det här att de vägrar använda solkräm. De har liksom fått jämställdhetsplan och en kvinnlig chef och lumpen avskaffat. Men fan är med i solkräm, där går gränsen alltså. Knallröda bara. De ser ut som de ska börja spontanblöda ur porerna. Det bara flagnar om dem i augusti. De lämnar ett spår efter sig. Bara, knallröda. De har liksom bara foppatofflor hela sommaren. Så Adidas VM-byxan de fick 82. Med inbyggda kalsonger som är så jävla slitna. Så vänster testikel hänger här nere. Va? Ja, det kan man ha här på torpet. Det är ingen som. Bara det hela sommaren, va? Knallröda, jättesmala ben, gravidmagar. Går in på Ica, ser ut som tandoori-kycklingar. Tycker det är ett mysterium. Fan, de här invandrarna kommer hit och tar alla tjejer. Jag fattar inte vad det kan bero på. Alltså, det är obegripligt. Alltså, det. Nej, men han hade jävligt många bra argument, Sverigedemokraterna. Så han sa också, vi måste stoppa invandringen för de kommer hit och de tar våra jobb. Wow! Kenyaner, han är här för att ta mitt jobb. Han kommer smyga upp. Nej, men det jag känner lite, hur gör man om man ska ta någon annans jobb? Har det hänt er? Johan på fårfarmen? Nej, men alltså, allvarligt, alltså, hänger man efter? Ni står i lugn och ro på bussen på väg till jobbet, va? Insmyger en kurd. Jag ska ta jobb. Eller är det mer aggressivt, va? Ni sitter där på kontoret, va? Utanför, det stannade en buss. Med 75 Iran. Jag bara. De släpar ut datorn och bara, jag tar jobbet! Och jag kände ju det att jag är ändå halvsvensk, så det måste vara okej, men jag tar någons halvtidstjänst. Det är ändå rättvisa någonstans, va? Nej, men han var skön, Sverigedemokraterna. Så det. Han sa också om Astrid Lindgren hade levt idag, då hade hon varit sverigedemokrat. Jag känner man lite, hur vet han det? Jag har ändå konsumerat mycket Astrid Lindgren, jag har aldrig sett de tendenserna. Liksom. Är det så här extra materialet på DVD man har missat? Liksom? Saltkråkans liksom director's cut. Farbror Melke, vet du vad? Alla zigenare sker. Jag har helt missat, va?
Alltså, Emil i Lönneberga Redux, va? Emil har ätit för mycket jästa körsbär, va? Och är full och arg sitter han i snickerboa och täljer en Mohammed-karikatyr. Det är du och jag, Alfred. Du och jag mot muslimerna.